Pelle Svensson, vi sitter här igen i The White Room. Och även denna gången så är det nyförvärv som gäller. Det stämmer det. Ja, vi får väl hälsa Jonathan Nilsson välkommen till Troja, eller välkommen tillbaka. Hur kommer det sig att det blev Jonathan och vad anser du om honom? Jag har ju sett honom genom hela juniortiden i Linköping. Jag har stött på dem ett antal gånger när jag har varit i Rögle. Så att en spännande spelare tycker jag. Bra storlek. Har det mesta tycker jag. Haft diskussioner redan sedan i somras har vi pratat med honom. Han har ju haft en tydlig önskan om att spela i Allsvenskan. Och har han fått något i Allsvenskan så har han nog definitivt varit där. Men nu är läget som det är och han är här och vill sträva uppåt. Och det vill vi också, så att vi kör på det. Känns det som en bra lösning i och med att han var i klubben förra säsongen och känner till laget så att säga, även om det är mycket nytt? Ja, nej, men definitivt en jättebra lösning tycker jag. Han har redan halva inne här och vi vet vad vi får, så att jag tycker det är definitivt en bra lösning. Hur ser det ut annars den här veckan? Ni tränar på och sen lite matcher mot slutet av veckan. Vi kör måndag, tisdag, onsdag, 3 ispass, 3 fyspass. Vi spelar torsdag, fredag, lördag i Olofström. Så att en skön vecka tycker jag, mycket matcher, tränande. Vad vill du se i matcherna? Ja, nu vill jag väl se lite bättre special teams. Vi kommer att prata en del powerplay tisdag, onsdag. Jag hoppas att vi släpper av lite. Vi var lite slitna för matchen av naturliga skäl. Jag hoppas att det släpper av lite grann i alla fall, så att det börjar få lite linjer i spelet. Det hoppas jag att se. Vad är dina tankar inför kuppen här? Kommer du att vaska om i laget inför varje match, eller kommer du försöka hålla en grundstomme nu och mest laborera runt lite? Ja, nu har vi laborerat både efter Halmstad-matchen och Helsingborgs-matchen. Så har vi kört tombola och kört nya givar. Känner att någonting funkar nu så kommer vi nog behålla det ett tag förmodligen. Vi får väl se. En vinst så kanske man behåller hela laget. En förlust så är det tombola igen. Nej, tanken är väl att vi ska försöka hitta lite och skruva på så få platser som möjligt. Det blev ju klart med en ny arena igår. Kommunstyrelsen röstade ja för förslaget till låna ut pengar och bygga om Sunnebohov. Känner du någon extra press nu som tränare, eller är det enbart stimulerande? Nej, någon press känner jag inte. Den pressen skapar vi i så fall inom laget, tror jag, utifrån det vi har satt. Men det jag känner är ju glädjen hos alla människor som faktiskt är i hallen dagligen och som har jobbat för detta i rätt många år. Jag kommer ju bara in på ett bananskal här i slutet, och även om jag tycker det är skithäftigt så förstår jag att människorna runt om Troja och Ljungby känner en oerhörd glädje faktiskt. Då önskar vi lycka till helgen i kuppen och tackar Pelle för denna intervju. Tack själv. Jonathan Nilsson, du är sist in i Troja-truppen. Hur känns det? Det känns jättebra att få komma tillbaka och kunna visa fler sidor från mig själv liksom och bidra till klubben. Du var ju uppe och du fick både träna och spela match för Björklöven här nu på försäsongen. Hur var det? Jo, det var roligt. Jag var uppe i 2 veckor och tränade lite. I match mot Piteå, men det kändes bra. Det var kul att vara på is liksom. Och fick man komma igång lite liksom. Även om det inte var där man hamnade till slut, så var det ändå liksom träning. Och man kunde jobba på med olika saker då liksom. Känns det som en förlust att gå ner och spela Division 1 med Troja? Eller känns det stimulerande och lite mer revanschlust av... Om man tittar tillbaka på förra säsongen? Ja, givetvis. Förra säsongen var det inte bra på många sätt. Liksom. Det är klart man känner en revansch och liksom ett visst ansvar. Liksom, hur det gick förra året. Då, liksom. Och man vill komma hit och då tänkte jag att det finns en bra möjlighet att försöka hjälpa till och komma tillbaka till Allsvenskan igen. Då. Så det, Och igår blev det ju även klart att det ska byggas en ny arena här. Känns det stimulerande också? Ja? Jag såg det. Jätteroligt ju. Vi vet att det var mycket snack om det förra året ju, men nu är det i alla fall fastslaget. Och det är jättekul både för staden Ljungby och för hockeyklubben och allt vad det berör. Då. Så det är verkligen jätteroligt och jag tror det lyfter på många olika sätt. Om vi tittar lite på laget, du känner ju de som är kvar sen tidigare. Är det några andra spelare av de nya som du känner sen tidigare?
Ja, det är det. Det är Boje han spelar ihop med i landslaget när vi var juniorer. Och det är Gustav Hjalmarsson från Gislaved där jag, min moderklubb är också. Och alltså, nej, man känner ju till alla liksom. Man har ju mött dem hit och dit och sådär liksom. Så det. Vad tycker du om lagbygget? Det ser jätteintressant ut. Jag tror vi får ihop ett riktigt bra gäng i år. Och det blir kul att se. Det blir spännande att följa. Då önskar vi dig varmt lycka till och välkommen tillbaka till Troja. Tack så jättemycket.